Destination Europa har tagit sig till Aten, och när man tänker på passionerade fotbollsstäder så kanske man tänker på Rom, Milano, Sevilla eller Belgrad. Men de städerna har ju bara 2 lag som tävlar om att vara bäst i stan. Här i Aten har vi 3 och vi ska fokusera på derbyt Olympiakos AEK. Men vi ska också ta en liten kik på vad Panathinaikos har att erbjuda. Panathinaikos var det, ja. Klubben som har 20 ligatitlar. Det är 8 fler än AEK och det är 24 färre än Olympiakos. Normalt sett så brukar man ju spela sina hemmamatcher här på Apostolos Nikolaidis stadion. Men den håller man på att renovera och det kan man kanske förstå varför. Det är utan att överdriva en av de absolut mest nedgångna och nedklottrade arenor jag någonsin har varit utanför. Jag tycker visserligen att det är ganska nice. Hur som helst, nu spelar man sina matcher på den olympiska arenan som man delar för tillfället med AEK, då den svartgula klubben håller på att bygga en helt ny arena. Så ni fattar, det är lite rörigt, men rörigt verkar vara normaltillstånd här i Grekland. Är det inte presidenter som kutar ut på planen med pickadoller så är det andra presidenter som hamnar i trubbel med rättvisan, och var och varannan klubb har ju ekonomiska problem. Ikväll spelar i alla fall Panathinaikos mot Asteras Tripolis. Jag tänkte att det kan vara en ganska bra uppvärmning för det heta derbyt imorgon. Kolla det här liksom. Känns som man går ner till döden här alltså. Sista promenaden. Det är becksvart där nere. Hello. I have 1 beer. Bira 1, 2? 1. 1. 12 minha bira. Quantos malaquias me melas que me dos bira? Ay, de me melas a fas tamia, Jävla gormande alltså. Det är klart att man har varit utanför arenor med 1 timme kvar till avspark och det har varit bättre drag. Det vågar jag nog lova. Knappt en människa här. Alltså det är ändå Panathinaikos vi pratar om. Helt tomt. Det är alltså 5 min till avspark. Inte en kotte här. Jag vet inte om det är någon protest eller någonting. Och jag vet inte ens helt ärligt vilken sida som är liksom hemmasupportrarnas. Inte ett tecken från dem än så länge. Det är sjukt ju. Jag trodde Panathinaikos liksom var kända för drag. Så Café-opera på stadion typ. En liten klick där borta som har samlats under taket. Svårt att utläsa dock om det är liksom hemma ultras eller om det är typ 5 fotbollslag P15 från det här avstånd. Vi håller ögonen öppna. Vart i alla fall mål. Piggnar de till lite. Lite pyroteknik också. Nej,
det här var nog en av de absolut deppigaste fotbollsupplevelser man någonsin har varit med om jag ska vara ärlig. Kollade lite med några i pausen och frågade, vart är alla? Jag trodde Panathinaikos var en ganska skön klubb, men tydligen så är det basket som gäller nu för tiden. Vi får hoppas att det blir lite annat imorgon på Olympiakos AIK. Ikväll är derby och som tur är så är inte AIK Aten hemmalag. Då hade vi behövt åka till den där trötta Olympiastadion igen. För AIK Atens gamla eller nya arena ser nämligen ut så här för tillfället. Man rev Nikos Goumas, som den gamla stadion hette, 2003, då den hade blivit ganska sliten av jordbävningar och sådär. Beslutade man sig för att bygga en ny. Den skulle vara klar för ett gäng år sedan, men ni vet ju vad jag sa om Grekland. Det är rörigt. Så byggstopp, ekonomiska problem och så vidare har gjort att det har dragit ut på tiden. Nu är målet att den ska vara klar 2020, men ni ser ju hur det ser ut. Tveksamt om man lirar fotboll här nästa säsong. Och så har vi då till slut tagit oss hit till Pireus och Karaiskakis-stadion. Det har varit Olympiakos hem i över 100 år, men som ni ser så har den ju givetvis renoverats en del och även Olympiakos har behövt spela någon säsong på den deppiga Olympiastadion. Numera så är det här Greklands största fotbollsarena, den kallas för Templet, och från det jag har hört så kommer det vara ruskigt tryck här ikväll när de möter AIK. Alltså grejen är, när man kommer ner så vet man inte hur stort det är. Man har ju hört om derby, Olympiakos, Panathinaikos, PAOK-derbyna och sen finns det lite mindre derbyn i Grekland också. Men man har ju hört, speciellt Olympiakos, att den är på liv och död liksom. Det är verkligen, du spelar inte derby utan du bara vinner den. Hur det ser ut, det skiter folk i liksom. Det är nästan obeskrivligt. Alltså. Det är en så stor känsla. Det är så stort. Alltså. De här klubbarna hatar ju varandra. Så liksom, när det kommer till matchen så har du ingen alternativ. Du måste vinna. Så enkelt är det liksom. Och helst också krossa dem liksom. Det är med 2, 3, 4. Man känner hettan liksom. Man känner hur det kittlar i benen och man vill bara köra liksom. Varje situation betyder något liksom. Ett inkast, alltså en sklittackling, allt liksom bara boom. Du ser bara folk från vänster och höger, bollkallar som hoppar på en liksom och funktionärer och allting. I Grekland är det mer grovt, alltså det är på liv och död liksom. Där du förlorar en match då är det svårt att gå på stan alltså. Vann man matchen, ja då var du King Kong alltså. Då behövde man inte betala för någonting liksom. Det är på en helt annan nivå. Grejer som händer i Grekland som är rätt så normala, som man kanske hade stängt av matchen i Sverige, kanske avbrytit matchen. Det är liksom normalt i Grekland att någon kastar in en bengal och så kanske någon dyker upp och liksom springer runt på plan eller morsar på någon spelare. Alltså, det där är ju normala grejer. Passion. Det är det första. Hur höjt de älskar klubben. Jag träffade ju många av dem och de sa ju det rätt ut liksom att för oss Olympiakos är number one, sen family number 2. Och det är liksom, det säger lite om hur viktigt Olympiakos är för dem innan deras barn liksom. Fanatiska, passionerade, de dör för sin klubb. Samtidigt så har de vuxit upp med det här, det ligger i deras blod liksom, så det är liksom, det är kanske någon som är medfött. Kaos. På riktigt, det är kaos. Det är stor cirkus. Det är 1,5 timme kvar till avspark och vi har precis kommit till arenområdet. Det börjar fyllas på lite med folk, men spänningen och trycket än så länge är lite sisådär. Man märker inte riktigt att det är derby i luften. Förutom när vi var borta vid en bar som kallas för Bulldog. Ligger där borta någonstans, det är utanför gate 7. Vi hade en intervju inbokad där faktiskt, men med tanke på spänningen som är i luften och med tanke på vad det var för folk som laddade upp där så kan man säga att det var inte riktigt läge att ta upp kameran. Men vi frågade i alla fall hur man klarar av att leva 3 så passionerade supporterskaror i samma stad. Och fick förklarat för oss att håller man på Olympiakos, då rör man sig inte i någon annan stadsdel än Pireus med omnejd typ. Man kan inte åka upp till Philadelphia till exempel, där AIK håller till. Så man går inte ens ut och festar, inte ens och tar en kaffe, utan
Man håller sig i sin stadsdel och den försvarar man. Och det gör också att det blir ruskigt mycket bråk, fick jag reda på. Alltså vardagligt bråk. Om man är i fel stadsdel och rör sig. Så att, lite så här halvnojig stämning, även om den är lite låg just nu. Numero 56, Daniel Potense. Και numero 66, Papé Cissé. Η Super League αφιερώνει την 21η αγωνιστική του πρωταθλήματος Super League Σουρωτή στο έργο των συλλόγων Φλόγα, Πίστη και Λάμψη για τη στήριξη των παιδιών που νοσούν από κακοήθειες νόσημα. Οι σύλλογοι αγωνίζονται για την καλύτερη ιατρική φροντίδα και την ψυχοκοινωνική στήριξη των παιδιών που φιλοξενούνται στα παιδοογκολογικά τμήματα. Στηρίξτε το έργο της Φλόγας, της Πίστης και της Λάμψης. Ο καρκίνος της παιδικής ηλικίας μπορεί να ιαθεί. Men lugn. Här är de bjuder på. Perfekt arena, magiskt tryck och så det där. Jag önskar mig med just nu. Inte så muntra miner här nu. Ruskigt trött halvlek alltså. Det där 1-0 målet för AIK efter 3 minuter. Det tog liksom musten ur folk, tror jag. Det var lite dämpat efter det, måste jag säga. Och lite tryck!
matcher vi får gå på. Och jag tror att den här matchen är över nu. Och det är ruskigt livat här nu. Wow! Vilken andra halvlek alltså. Lågor liksom. Det ligger liksom gamla Ike-flaggor och brinner där. Liksom 1,5 meter höga lågor. Ja, vad säger vi om det här? Ja, vi kan väl börja med arenan i alla fall. Och då kan jag säga att av alla de nybyggda moderna arenorna jag har varit på så är det här den absolut bästa. Det känns som att den är byggd bara för fotboll. 30 000, ett etage. Allt är egentligen i klubbens färger, så ruskigt fet. Stämningen då? Där märker man ändå att grekerna är känslomänniskor. Tifot och stämningen de första 2 minuterna, magisk. Sen gör Ike 1-0. Då är det egentligen ganska dött i första halvlek och alla bara gnäller och buar och busvisslar. Och, andra halvlek då började det ta sig lite. 1-1 kom, 2-1 kom. När 3-1 och 4-1 kom, då var det sånt tryck där inne. Så på det stora hela, fet upplevelse.